God morgon, idag är det onsdag den 20 juli och jag har tänkt att vlogga med min nya kamera så att, vad kul! Jag har ätit frukost så det är, jag har varit vaken en stund och jag borstar sina och så. Och nu ska jag träna lite, jag hinner inte jättemånga för jag ska iväg sen. Men jag ska träna lite i alla fall, så det får ni se. Klockan är förresten 9:30 typ. Nu har jag skylt av kroppen bara och alltså jag skulle göra en sån här bulle på håret och alltså fuck, vad fult. Alltså det är som alltid med mig att jag alltid ska vara lite sen och ha lite bråttom. Så jag ska i alla fall sminka mig lite snabbt nu. Ja. Shit vad stressigt allt blev. Eller Tilda stressar mig ännu mer. I alla fall, Tilda har följt med mig ner till busshållplatsen. Så nu är vi här och väntar på bussen. Och jag hoppas att det är rätt buss nu. Jag ska till min kompis. Och så ska en annan kompis också med. Och vi ska fira varandras födelsedagar typ. Så nu hoppas vi att det är rätt buss som jag hoppar på. Så ses vi på bussen. Nu är jag hos Elinor och nu sitter vi och äter. Här är Elinor och Julia. Elinor och Julia. Men nej, jag vet inte. Jag har inte film! Ja, nu är det inte inslaget. Nu kör vi! Ja. Hur mycket var det? Jag önskar väl det. Ja, hur mycket var det? Det gick bra i början med slutet. Åh, rosa. Åh, oh, tack. Varsågod. Tack. Eller grattis utskott. Du kan inte dra så. Nej, men vad vill du ha sats? Ja. Eller vänta, ja. Nej. Ja, Julia klarade det. Ja. Tack ändå. Nu har jag varit hos Elinor och med Elinor och Julia och det var jättemysigt. Här är pappa med igen, stekan med glasögonen och allt. Så jag åker helt enkelt hem. Jag tror vi ska köpa biobiljetter för vi ska gå på bio ikväll, tarsa om det. Nu är jag hemma igen och jag tänkte att jag kanske kunde visa vad jag fick från Elinor och Julia om ni vill veta. Så först från Elinor så fick jag först en sån här mugg. Eller en kopp. Och i den så låg en sån här grattisskylt eller porslinsgrej typ. Jättesöt. Och sen även ett presentkort från en affär som jag inte ville visa. Det är en sminkaffär i alla fall. Och sen av Julia så fick jag också ett presentkort från samma affär, sminkaffär. Och jag vill inte visa liksom vad den heter. Hej Tilda. Hello. I'm just showing what I got. Ja, där är den. Ja. Jag satt i mitt sminkskåp. Jag och Tilda var nakenbadade igår. Jag har nakenbadat för första gången. Men Tilla, ska du gå nu? Nej, jag är här. Ja. Och jag trodde inte alls jag skulle gilla det, men jag gillade det faktiskt ändå. Och det var väldigt oväntat. Eller gillade det, men jag tyckte det var skönt, typ.
Nu är vi på väg till bion, äntligen. Eller vadå äntligen? Nej, men jag är taggad. Är du taggad, pappa? Oh ja. Nu har vi precis kommit hem från Tarzan, eller bion. Jag tyckte att filmen var bra. Alltså, det kanske inte är riktigt min filmsmak eller så, men jag tyckte det var bra. Och förlåt, jag har glömt att säga vad klockan är typ hela dagen. Men klockan är 23:25. Och vi gick hem, så det är därför den är så sent. Och sen har jag typ glömt att visa dagens outfit. Eller jag tänkte göra det, men det har inte blivit av. Så detta är dagens outfit. Högmidjade shorts. Sen har jag en marinblå kofta. En keps från New York. Fast detta har jag inte på mig hela dagen. Detta hade jag inte på mig hela dagen. Utan hela dagen har jag typ haft bara detta på mig. Så här. Men jag tänkte avsluta vloggen nu. Så jag hoppas att ni har tyckt om den. Så ses vi förhoppningsvis i nästa. Hejdå!